Det är terräng så att det är lite stenar och lite så det, man får vara uppmärksam där i alla fall. Ja, och det är trångt här lite grann så det men det är inte första gången ni springer så att ni har rutin. Ger runt tre. Black edition. Färdiga. Lycka till. Det är många sådana. Det är många sådana. Där kommer han. Något. Okej. Heja, heja! Bra jobbat! Bra jobbat! Kämpa på! Jag får klappa oss. Bra jobbat, Jim! Heja, Karlot! Hej Tina! Heja, heja! Jag vet inte. Sven kommer nu faktiskt. Heja, heja! Heja, Sven! Härligt! Jag vill klappa honom. Bra jobbat! Bra jobbat! Heja, heja! Här kommer den. Ja.
Peter! Heja! Här har vi Titti Wiker som kommer in som trea på upploppet. Mycket bra jobbat. Ska jag filma? Det är någon där bakom här. Här kommer några stålpigg. Johan! Heja Johan! In som fyra. Han gjorde ju bra. Han är där uppe. För jag kommer bort hit och följer mig. Bra jobbat. Okej. Vad fan bort på honom? Kan vi inte zooma? Va? Klappa. Vi får heja på alla som kommer in här på upploppet som har gjort ett riktigt bra här. Kom och Charlotte. Hej Charlotte! Här är nummer 4. Kom igen! Bra jobbat! Ja. Här kommer. Jag bara filmar i våran nu. Heja, heja! Kom igen! Bra! Här är det så hett. Nej, men du, vi var rädda på det vanligt. Åh, kommer den. Här kommer Sven. Heja, Sven! Kom igen! Kom igen då! Oj, kommer många. Ja. Timma neråt. Sorry. Mycket bra jobbat! Bra kämpa!
spurta nu. Bra jobbat. Ja, jag filmar, jag filmar. Kom igen nu då! Pappa, spurta sista! Heja pappa! Spurta sista då! Spurta sista då! Okej, är det för led? Ja, nu har jag till med. Jag ska prova nu. Bra.